Mats, Täby är idag en av Sveriges företagstätaste kommuner. Ska vi slå oss till ro med det kanske? Nej, ska vi inte. Kommunen måste stimulera nyetablering av företag i Täby. Men också hjälpa befintliga företag i Täby att utveckla sin verksamhet. Hur viktigt är det med bra kollektivtrafik? Utan en bra kommunikation i Täby så kommer inte personalen fram och tillbaka till Täby. Som ett exempel så måste vi fullfölja utvecklingen av Roslagsbanan in till T-centralen via Odenplan. Men vi brinner också för att i framtiden få Roslagsbanan hela vägen ut till Arlanda. Det är kommunikation. För att sammanfatta det ska vara enkelt att arbeta och bo i Täby. Vad vill vi göra under kommande mandatperiod? Vi ska bli en av topp 10 i Sveriges näringslivskommuner. Vi ska aktivt jobba med nyetablering och vidareutveckling av våra befintliga företag. Vi ska ge relevant stöttning från kommunen i frågor såsom markfrågor, tillståndsfrågor. Där ska det vara enkelt att ha en bra och kommunikation med kommunen. Vi ska jobba aktivt med att kunna vidareutveckla företagen i Täby. En annan sak är vårt näringslivscentrum som vi driver tillsammans med våra grannkommuner. Det ska vi också vidareutveckla. Det ska helt enkelt vara enkelt att etablera eller vidareutveckla sitt företag i Täby.